Hej Johanna. Hej. Hej Micke. Hej Lasse Svensson på bas. Också här och gör det här tillsammans med oss gratis. För vi, alltså, eller gratis, nej. Vi ger. Vi gör inte gratis, vi ger någonting. Alla vi här ikväll. Lasse betalade till med ölen i baren inne på Knist. Här går, tycker jag är fint. Och tågbiljetten också betalade, det tycker jag är jättefint. Allting går till en bra sak. Men Johanna, nu ska vi göra en låt som jag aldrig gjort någonsin. Det här är en påfund och jag tyckte så här, jag sjunger bara min musik, jag är så trött på den. Fy tusan. Kan man få göra något annat i livet? Ja. Ja, inte rörmokeri då, men man kan väl göra annan musik. Och så säger man, men vi kör Shallow med Lady Gaga och Bradley Cooper heter jag precis. Och då sa någon igår kväll, någon i person, jag tror faktiskt det var Sofia, förlåt, du sa, du är lite lik honom. Skäggig, sa jag. Tack, det var ändå lika som fanns. Skägget. Så ska vi köra. Så ni bear with me när vi kör, okej? Okay? Är med? Yes. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is the something try to hide a score? And I'm falling. And in the dark times I feel myself longing. And in the dark times I feel myself.
Jag är ihop, fantastiskt.